Men har inte ni haft en pakt med det sinnet? Jo. Hon har typ så varit... Men hon har varit väldigt lurig på sista tiden. Okay. Och senast så höll hon ju på att gå över att de skulle rösta på Pascal från ingenstans. Aha. Och det var liksom bara, va? Men alltså det är hon och Victoria då som har... Ja. Upp sig med. Hon är väldigt så känslosam. Så får, även om alla är överens om någonting så ska hon ändra i sista sekunden för då blir hon ledsen. Men hon, så här, det är hennes sätt att få liksom, uppmärksamhet på att ställa till med att börja gråta liksom, eller att det ska skapa drama typ, när det inte behövs det. Okay. Folk har väl börjat dra i oss lite här fram och tillbaka. Pascal och Nicolin vill ju ha ut Desi. Vad synd, hon är så rolig annars. Vi har ju alltid hållit ihop, jag, Desi, Pascal och Victoria. Men från förra rådet så började hon prata om att de skulle rösta på Pascal från ingenstans. Så att hon vände lite kappvind. Vi kommer inte sitta säkert i nästa, hur lojala är ni mot oss? Men då vi tänker att Victoria är nästa. Ja, Victoria blir nästa. Mm. Jag är ju väldigt orolig för att jag eller Pascal ligger i sig till. Vi ses väl som de, bland de starka spelarna. Och det är ju inte det bästa i en sån här situation.